Klockan är 20.30, det är 15 minuter kvar till matchen mellan Sverige och Europamästarna Portugal på Friends Arena. Det här är avspark där vi sänder direkt från Rexell-studion i Stockholm. Dagens program är fullmatat som sig bör med gäster. Vi har spelarintervjuer, vi ska snacka taktik, laguttagning och en hel del produkter också. Jag heter Jonas Malmborg och ska ledsaga er genom de här 15 minuterna fram till avspark på Friends. Men först, såklart måste vi ha en tittartävling i denna direktsändning. Och den här gången har vi gnuggat geniknölarna lite extra. Det är lite el och det är lite fotboll i den här frågan. Så pass på, här kommer en riktigt klurig fotbolls- och elfråga. Som ni ska svara på genom att mejla till avspark@rexell.se om ni kan frågan, det vill säga. Frågan är som lyder. Han ingick i landslagstruppen under EM år 2000 och VM 2002. Tog SM-guld med Halmstad och danskt ligaguld med Brøndby. Idag driver han elinstallationsfirma utanför Falkenberg. Vad heter spelaren? Kan du detta? Kasta dig på mejlen och skicka in ditt svar till avspark@rexell.se. Är du först med rätt svar? Ja, då vinner du en signerad landslagströja som ser ut så här. Och vi utser vinnaren i slutet av denna sändning. Men nu så ja, jag vända blicken mot, här kommer studiomannen in med Pasi Mäkeläinen som är butikschef på Selga i Umeå. Pasi, ni laddar upp där i butiken med någon form av fest, eller? Fest, ja, vi har minimässa med 5 leverantörer. Highlight, Schneider, BM Flex, Åbo Betterman och Elko samt ett antal installatörer som behagar sig och förgyllar våran kväll idag tillsammans. Ni ska titta på matchen tillsammans. Vad tror ni om Sverige-Portugal? Vi har ett antal sidobett på gång. Vi har första målet, vi har gul kort, första bytet, röd kort, första killen som snubblar på mållinjen och så vidare. Ett antal sidobett. Och nu vet jag inte exakt vad killarna och tjejerna här har tippat, men vi tror på 2-1 i Sverige. Vi får se om Pasi Mäkeläinen får rätt. Tack för att du var med. Vi håller tummarna. Där klickar vi bort honom. Bryskt. Pasi som ringer då från Selga i Umeå, och Umeå har ju faktiskt en back i landslagstruppen. Mikael Lustig är ju bördig från Umeå där han debuterade i Sandåkerns SK, vill jag minnas. Vi ska inte bara prata med Pasi, utan vi har även tidigare talat med Albin Ekdal från landslaget. Han tror så här om matchen. Vad tror du att vi kommer få se för match idag? Jag tror det blir en rolig match med två lag som gillar att anfalla mycket. Stark offensiv i de båda lagen. Ronaldo känner vi till alla, så det ska bli kul att möta honom igen. Och jag tror alla är taggade på att göra en bra match och visa allihop att vi kan stå oss mot Europamästarna. Det är svårt att kringgå Ronaldo, som är den stora fixstjärnan i Portugal. Hur får man stopp på honom? Framförallt gäller det att ligga tight på honom när han får bollen så att han inte får upp farten, för då är han väldigt svårstoppad. Men får man honom felvänd så att han inte får vända upp och utmana, så har man gjort ett bra jobb. Sen så, det är svårt att stoppa honom helt, för det är verkligen en maskin som kommer in i boxen hela tiden och vill avsluta från alla möjliga positioner, så att man måste springa lika mycket som honom och ha ögonen och nacken stundvis. Så att det är svårt, men också en utmaning som jag tror alla i laget lockas av. Tack så mycket, Albin Ekdal. Vi ska släppa dig vidare. All lycka. Tack så jättemycket. Ha det bra.
Albin Ekdal om matchen alltså. Sist var det Frankrike, regerande världsmästarna, som stod för motståndet på Friends. Idag är det regerande Europamästarna. Vi ska se vad Glenn Hussein säger, om det blir lika tufft idag som det var i lördags. Ja, men det, ja, de är inte tuffare, för de är regerande Europamästare. Så att, och nu är Ronaldo med igen. Mm. Och han jagar sitt 100:e mål, så att han skulle nog jävligt gärna vilja göra ett sånt i landslaget. Så att, det blir ingen lätt match, kan jag säga. Det blir ingen lätt match, nej. Ja. Vad positivt då tar du med dig från Frankrike-matchen, skulle du säga? Ja, alltså, vi var ju inte sämre än Frankrike. Alltså, vi spelade lika bra som dem. Vi hade ett par riktigt bra målchanser. Så att, kan de bara fortsätta så det inte blir för defensivt, så tror jag säkert de har chansen. Alltså, men det blir ju görtufft. Ja. Jag är jättenöjd med oavgjort här. Bra. Glenn, tack för att du delar med dig av din kunskap och din erfarenhet. Du ska ta någon elektrikerhistoria. Ja, men riv av en då. Är din pappa elektriker? Nej, men han har varit. Vi säger som vi brukar göra. Tack och ha det gött. Det är samma. Tack för det, Glenn Hussein. Hej. Hej. Sverige var inte sämre än Frankrike, alltså, säger Glenn Hussein. Vi får se vad Johan Cederbrandt på Svenska fotbollsförbundet tycker om den analysen. Är du med mig, Johan? Det är absolut. Härligt. Du, jag tänkte ändå vi ska börja prata om energi och el innan vi går in på laguppställningar och match. Du, sist så pratade vi om det här samarbetet som Rexel och Svenska fotbollsförbundet har. Berätta, den här övergången från fossilt till förnyelsebart. Hur påverkar den Svenska fotbollsförbundet och alla era klubbar och förbund ute i Sverige? Ja, men den gör att vi kommer att behöva göra mycket ute på anläggningarna ute i Europa. Så att det är väldigt positivt. Ja, men det här vi har pratat om laddstolpar och energieffektivisering. Är det liksom någonting som står högt upp på agendan för era klubbar och förbund ute i landet? Ja, det gör det ju. Vi kommer ju att behöva anläggningar efter händer runt om i landet med den teknikutveckling som är just nu. Så att det är solenergi, laddstolpar, elbilar, allt är ju en jätteutveckling. Lite skralt ljud på Johan Cederbrandt, men du... Vi går in på det här med matchen. Det har ju varit lite kontrovers inför laguttagningen här. Vad säger du om startelvan? Märks den här kontroversen på förbundet och i landslaget? Eller är det business as usual som gäller? Nej, vi utgår från Jan och har örnål på vad han gör. Jag har full förtroende för honom. Så att det är mycket media som driver det. Ja. Bra, tack för att du var med oss, Johan Cederbrandt från Svenska fotbollsförbundet. Tack och lycka till allihopa. Detsamma. Nu är det dags för mig att vända mig till vår sittgrupp här, där jag har två stycken leverantörer tillbaka. Ni var ju med i lördags och ni är lika välkomna den här gången. Tackar. Och för er tittare som kanske tittar kritiskt och tänker att ja, det här är förinspelat, inte direkt sent, så notera här herrarnas klädsel. Det är inte samma kläder som i lördags, för det här är verkligen direktsändning. Mikael Bill, Schneider Electric. Hur kan ni med era produkter och tjänster, kan ni underlätta tillvaron för klubbar och förbund som håller på med fotboll? Nej, men absolut. Svaret är ja på den. Och det som är lätt att tro att vi kanske bara har produkter, men Schneider har mycket mer. Vi har IT-plattformar för olika typer av ändamål för att kunna göra analyser, kunna energieffektivisera och också dra någon form av mätning, säkerhet, övervakning och sådana saker. Så att absolut. Och pratar vi idrottsanläggningar så är det kul. Vi gillar ju Tottenham alla tre. Absolut. Det kom vi fram till förra gången. Mm. Och det är en av våra referensanläggningar, Tottenhams nya arena.
Och det är allt ifrån små prylar, såna här. Du har med det här. Ja, det här är ju världens minsta typ energisensor som man egentligen bara kopplar på de här automatsäkringarna. Mm-hmm. Och sen via gateways och annat kan man koppla upp. Du kan se om det blir läckage, det kan larma om det är några ovanligheter i nätet etc. etc. Och den här kommunicerar med en app då? Ja, en applikation som vi kallar Wiser Energy. Så att det behöver inte vara superkomplicerat. Alltså minst en liten anläggning upp till stora arenor och vad det kan vara. Mm. Så att absolut. Mm. Jag tänker på det här med Internet of Things och uppkopplade produkter och sådär. Blir det inte svårare och svårare att vara installatör, elektriker idag med alla dessa liksom hjälpmedel och gränssnitt och mjukvaror? Ja, men det kan vara en generationsfråga, tror jag lite grann också. Men jag ser det mer som att det är otroliga möjligheter för installationsbranschen. Framförallt att mycket blir uppkopplat. Jag ser eftermarknad, service, övervakning. Det är liksom nästan så fantasin. Liksom. Det är där det sätter gränsen. Så att svaret är generationsfrågan, men nej, jag tror att det är bara uppsidor. Och kanske blir roligare också. Det kan bli lite roligare, lite mer digitalt. Ja. Du, sist du var här, då plågade jag dig med en klurig fråga. Mm. Det tänker jag göra idag med. Tackar vi för. Ja. Jag tänker så här, om Cristiano Ronaldo vore en produkt från Schneider Electric, vilken produkt skulle han vara då? Jag tänker någonting som alla kan relatera till. En uppkopplad strömbrytare. Han kan vara av och på och också hela tiden med i matchen, tänker jag. Bra svar. Ja, det kan hålla. Mattias Halvarsson från Garo. Garo, det förknippar man med laddstolpar. Är du trött på att vara förknippad med laddstolpar? Ser man historiskt så är det ju, har vi ju väldigt många produkter. Men senaste åren så har det blivit väldigt mycket laddstolpar. Ja. Och det kan bli lite tjatigt för vi har väldigt mycket andra produkter. Ja, vi ska komma till det här, för du har ju till och med mer en laddstolpe. Precis. Ja. Mikael tog ju en lättare produkt. Den här du hade med en hel resväska. Yes. Men du, det är den här, en laddstolpe som den här. Är det framtiden även för fotbollsklubbar? Jag tror att det finns jättemycket möjligheter för fotbollsklubbarna att få en inkomst också. Framförallt kanske de mindre klubbarna ute i landet som äger arenan. Mm. Ser vi i Stockholm så äger de oftast inte arenan, men ute i landet så äger klubbarna arenan. Istället för att tanka i bensinstationen så kommer de ju då ladda under matchen. Och givetvis kommer ju då klubbarna ta betalt för det här och få en inkomst då. Och när det inte är match så kan de ju vem som helst åka dit och ladda då, så att det blir en potentiell inkomst. Eller om man är fotbollsfarsa eller morsa så står man vid planen och tycker att det är tråkigt, men man vet ändå att bilen blir laddad. Så det är inte helt tappat tid. Nej, precis. Så att det finns upp till. Hur viktiga skulle du säga att laddstolparna är för Garo som företag? Det sätter ju Garo lite på kartan i elbranschen. Att det är ju en väldigt hypad produkt som det pratas mycket om. Men vi hörde ju Svenska fotbollsförbundet här prata om det. Så att det är ju viktigt, men fortfarande är merparten av vår omsättning är ju övriga produkter. Det är det ju. Men visst är det en väldigt viktig produkt för oss. Det är det. Hörrni, tack för att ni tog med era underbara produkter. Men nu måste vi väl ändå prata lite fotboll. Vad tyckte ni om matchen i lördags? Var det sorgligt eller var det kul? Det är tråkigt med förlust, men jag tyckte Sverige faktiskt stod upp bra. Mm. Det måste jag säga. Och det kunde absolut ha blivit oavgjort eller till och med vinst. Så att, ja, men jag tyckte det gjorde bra. Mm. Mattias, är du nöjd nu när den gamla AIK-aren Alexander Isak finns med från start? Ja, verkligen. Det är flera. Nu är Lustig i AIK också. Kristoffer Olsson, så att det är många AIK. Mm. Och det känns bra. Vad tror ni om slutresultatet då? Du får tippa igen. Vad säger jag gör som förra. Jag tror 1-1. 1-1 på där. Mm. Jag sticker ut lite. Jag ser faktiskt 2-0. Jag tror att Sverige gör ett hyfsat tidigt mål. Sen kommer ju Portugal givetvis trycka på och så gör vi en kontring. Isak kanske sätter den andra. Jag gillar din optimism. Vi får se om du får rätt. Hörrni, vi ska snart avrunda här, men först måste vi såklart utse en vinnare på den här kluriga frågan. Kunde ni svaret? Nej. Rätt svar är ju Magnus Turbo Svensson. Och vi har fått ett rätt svar. Här kommer studiomannen med ett namn.
Vi säger grattis till Johnny Helly i Västerås. Du har vunnit denna signerade landslagströja. Grattis, den kommer med posten. Och återstår då för mig att säga, missa inte vår direktsändning den 17 september 18.25. Då är det svenska damlandslaget som ställs mot Ungern på Gamla Ullevi. Missa inte det. Tack för att ni tittade. Hej!